Jag heter Olle Hallberg, jag jobbar för Svenska Röda Korset. Just nu så är jag i läget Mainongora här i Cox's Bazar i Bangladesh. Och behoven här är enorma. Människorna lever i väldigt enkla förhållanden och riskerna för sjukdomar är stora. My name is Caroline and I work as a communicator for the Red Cross. I'm now here in Dominica, which has been severely destroyed by Hurricane Maria. There's no water, no electricity, barely any food. Vi ger mat, vi ger rent vatten och så har vi satt upp ett fältsjukhus där de kan få vård. Tillsammans ska vi kämpa för att ingen ska lämnas ensam i en katastrof.